Brukar du låta dina deltagare gå hem tidigare när du har klassrumsutbildning? Det gör inte jag. Och idag ska jag berätta varför. Om du inte har varit här förut så hej, jag heter Linnea Sjögren. Jag jobbar med utbildning och utbildningsproduktion. Och på den här kanalen så ger jag tips och tricks om hur du kan bygga och genomföra bättre utbildningar. Och om du gillar det så får du jättegärna prenumerera så att vi ses oftare. Så, in i själva ämnet. Varför får mina deltagare inte sluta tidigare? När jag började jobba med klassrumsutbildning, för det var i den änden jag började, så hade jag olika handledare och du vet man går dubbelt och så vidare, vilket var jättebra. Men det jag märkte var att allihopa mer eller mindre kunde, om någon var så kan vi sluta lite tidigare idag, jag har en grej eller någonting, så kunde de vara så vi kan försöka sluta tidigare. Och så gjorde de faktiskt det. Eller så liksom aktivt såg de till att sluta tidigare, kanske lite för sin egen skull också, vad vet jag. För att de inte heller ville vara där hela dagen. Men så fort jag hade kontroll över klassrummet själv så var det slut på det. Och deltagarna kunde bli ganska gnälliga på det här faktiskt. Men det finns en logik. Det är inte så att jag är någon slags sadist som tycker om att utsätta mina deltagare för lidande. Och det skulle jag inte heller påstå att det är när man måste vara kvar hela tiden. Man är anmäld för att vara kvar. Utan anledningen till att vi inte slutar tidigare är att det här innehållet finns av en anledning. Vi har bestämt att den här kursen ska innehålla det här. Vi har bestämt att vi vill nå de här målen med kursen. Och för att det ska hända så har vi avsatt den här tiden. Oftast har vi avsatt för lite tid. Nästan alltid har vi avsatt för lite tid. Så jag vet att vi inte har tid att slarva med. Jag kommer kanske behöva skära och greja i alla fall för att vi ska hinna med allting i någon slags rimlig takt. Det enda sättet för mig att se till att vi slutar tidigare, det är att slarva över innehåll, inte gå igenom saker ordentligt, inte stanna upp och kolla att ni har förstått, inte lämna plats för frågor, korta pauser, ta bort diskussioner och reflektioner, hoppa över saker. Det är det enda sättet för mig att göra en kurs kortare för att du ska få gå hem tidigare. Men alla de här sakerna behövs ju för att få till ett bra lärande. Vi behöver pauser, vi behöver gå igenom allting. Vi behöver få ställa frågor, vi behöver prata, reflektera, jobba med saker. När jag plockar bort det som händer är att det blir mer och mer korvstoppning i ett högre och högre tempo. Vilket inte är till någons fördel. Så därför, när du är på kurs med mig, så det kan hända att vi råkar sluta tidigare någon gång. Men nej, inte egentligen. Jag skulle också vilja säga att det kan hända att om man inte är bra på att jobba med att få sin grupp att prata och reflektera, så kan det hända att man brukar sluta tidigare för att man inte brukar uppleva att man kan fylla sin kurs med aktiviteter. Och då behöver du jobba mer på att aktivera deltagare, få dem att tänka, få dem att reflektera, få dem att ställa frågor och prata med varandra. Jag hoppas att nästa gång du blir erbjuden att gå hem tidigare att du känner dig lite rånad istället på det där fantastiska innehållet och all den där pedagogiken som borde ha funnits där. Och att när du håller kurs så ser du till att fokusera på att uppnå kursmålen och inte på att komma hem tidigare. Om du tyckte det här var nyttigt, användbart, kul eller intressant eller någonting annat bra så får du jättegärna lämna en sån där tumme till mig. Det gör mig glad och peppad att fortsätta göra videos. Ha en fantastisk dag så ses vi snart igen.